För att förstå hur man räknar ut en triangels area kan det vara bra att utgå ifrån en rektangel, eller som i det här fallet en kvadrat, som är en speciell sorts rektangel. Då gör vi så här, att för att räkna ut en kvadrat, eller en rektangel, då vet vi att vi tar basen gånger höjden. Alltså i det här fallet då 10 cm. Och så har vi höjden som också är 10. Så arean för den här kvadraten, vi skriver det, arean kvadrat, den är alltså 10 cm gånger 10 cm, som alltså är arean 100 kvadratcentimeter. Om det är så att jag vill räkna ut arean för en triangel, då skulle jag faktiskt kunna göra den här till en triangel genom att ta bort den här biten. Då kan vi ju direkt se att den här arean måste ju vara hälften av det vi hade från början. Så att när vi har gjort en triangel av, som i det här fallet en kvadrat, då måste det ju vara hälften. Så arean måste ju bli 50. Och för att få det så gör vi så här. Arean för en triangel är alltså basen gånger höjden. Likadant är basen gånger höjden, men vi måste dela det med 2. Alltså 10 cm gånger 10 cm delat med 2. Och det är ju då 100 kvadratcentimeter delat med 2, som blir 50 kvadratcentimeter. Så basen gånger höjden delat med 2 för att få arean på en triangel.